Välkomna till Makroveckan. Välkommen Claes Måhlén. Vi ska ta pulsen på en hel del som hände i förra veckan. Och vi verkar börja med en kronförsvagning som har vänts. Det har blivit en kraftig vändning i kronan mot euron. Och det ser vi här. Det är eurostock, alltså krona mot euron. Och svagare krona innebär ju den här rörelsen. Sorry, du får gå tillbaka. Så här, vad hade vi efter... Nej, gör vi samma sak igen. Efter tidigare riksbanksrörelser i samband med beskedet i april, trots att Riksbanken ändrade syn, kan man säga, lite grann på kronan, och då spådde att kronan skulle förstärkas, så försvagas den kraftigt. Men sen dess har vi kommit mot en allt starkare krona. Nu är det fortfarande så att kronan är ju svag i ett historiskt perspektiv. Vi ligger en bra bit över 10 fortfarande, men det var en stor vändning. Och vi kan titta lite grann på vad som hände förra veckan. Kan man säga, är det en ovanligt kraftig rörelse, eller är det... Absolut. Inte minst den rörelse som vi ser, den röda stapeln här, innebär att eurostock går ner. Och det var en kraftig rörelse. Vi hade endagsrörelsen, var faktiskt den största sedan 2013. Så att det är definitivt mer volatilitet i kronan än vi är vana vid. Ja, vi går vidare som sagt. Och det då trots att inflationen utföll precis som förväntat förra veckan. Vi fick aprilinflation och den kom ut på 1,9%. Och det var också i linje med både våra, Riksbanken och, ska vi säga, marknadens förväntningar. Och det vi ser här, när staplarna är lika stora, den blå och den orange, så är det utfallet i linje med förväntningar. Och du frågade hur stor är rörelsen förra veckan. Och då kan vi titta på utfall i inflation jämfört med förväntningar. Alltså hur mycket har inflationen överraskat. Och då är det så att högre inflation än förväntat, ja, då ligger de här punkterna långt till höger. Och dagsförändringen av kronan mot euron, då rör den sig antingen uppåt, svagare krona, eller neråt, starkare krona. Och då ser vi den här blå punkten som vi hade då i samband med utfallet förra veckan i onsdags, nämligen. Det var ju den största rörelsen i samband med ett KPI-utfall under de senaste 5 åren. Och det då trots att, som man ser här, precis i nollan, alltså det vill säga precis i linje med förväntningar, och ändå fick vi en stor kronrörelse. Men vi ska lägga till också att Riksbankens protokoll från just aprilmötet utföll, kan vi säga, åt det hökaktiga hållet jämfört med förväntningar. Man pratar om att kronan är svag. Man pratar om att man kanske det skulle kunna leda till en tidigare räntehöjning än vad man har i räntebanan och så vidare. Så lite mer åt det hökaktiga hållet som gjorde att kronan också fick extra hjälp. Så svårt att veta exakt hur mycket det här beskedet, inflationsbeskedet, drev kronkursen. Ja, jag skulle säga så här. Som vi ser i alla fall, så länge inflationen kommer ut i linje med Riksbankens prognos, så är ju Riksbankens ränteprognos aktuell, och den indikerar ju fortfarande en höjning under fjärde kvartalet. Och marknaden prissätter snarare att det är första kvartalet, kanske till och med i början på andra kvartalet 2019. Så att om inflationen inte utfaller lägre, så kommer marknaden tvingas att prissätta tidigare räntehöjningar. Intressant. Vi bläddrar vidare. Inflation i Sverige har vi här också. Lite kort bara att visa på var vi står just nu. Alltså inflationen som den kom ut i princip i linje med förväntningar i april. Det ser man inte riktigt där. Värt att notera då att på grund av att oljepriset har stigit så pass mycket, så räknar vi med att om någonting så kommer KPIF-inflationen ligga lite över Riksbanken under resterande delen av året. Lite mer i linje då med Riksbanken om vi tar bort energi, som ju Riksbanken har tenderat att göra här på slutet. Så att det är ändå, som vi ser det, så kommer inflationen sannolikt att ligga nära Riksbankens prognos under 2018. Intressant att ni ligger så nära varandra också i prognoserna. Hur ser det ut i USA? Inflationsbilden där? Ja, där fick vi då ett utfall som var faktiskt lägre än förväntat. Det gäller också aprilinflationen, och den fortsätter att stiga generellt. Men just utfallet i samband med april nu var i linje med mars. Marknaden här räknade med en tiondel högre. Det här gjorde egentligen ingen skillnad när det gäller förväntningar på Fed. De fortsätter att höja räntan med all sannolikhet här i samband med junimötet. Men man tog ner räntorna lite längre ut på kurvan. Om vi blickar mot dagens veckans agenda, kan vi börja med att säga någonting om Italien. Hur har räntemarknaden tagit emot beskedet om regeringsbildningen? Ja, alltså det ser ut att bli en regering. De två populistpartierna, Lega Nord och Femstjärnerörelsen, de förefaller bilda regering. Och det är, kan man tycka, positivt att man får en regering överhuvudtaget. Men samtidigt ska man komma ihåg att det här är ju partier som ju utifrån marknadsperspektiv inte ses som regeringsdugliga, i alla fall inte utifrån statsfinansiellt perspektiv. Och Italien har ju en väldigt hög statsskuld. Men, och vi såg en liten marknadsreaktion på det förra veckan, där man, det var
vanliga premien i de här sammanhangen är att titta på räntespread mot Tyskland för de här som vi kallar det perifera euroländerna. Och då såg vi att det gick isär i långa italienska obligationer jämfört med Tyskland. Och det kommer definitivt vara lite mer fokus på det här under veckan som kommer. Mm. Vad ska vi fokusera på i den traditionella agendan? Ja, vi har väl inte riktigt den här supertunga datan från den globala kalendern, utan jag tycker att svenska bostadspriser för norsk BNP också är lite intressant. Men vi tittar lite mer på bostadspriser i Sverige som ju har varit ett tema under en längre tid. Tittar vi på vad som hänt här under det senaste snart året, så har vi den här rörelsen som vi har pratat om tidigare. Nu får du bläddra tillbaka igen. När vi fick första fallet i samband med hösten, fallande bostadspriser, det här är då säsongsrensade månadsförändringstakt och sen ett uppställ helt plötsligt i januari, men annars har ju den här formationen varit ganska tydlig. Och nu senast vi hade data var ju för mars, då fick vi det skärpta amorteringskravet och vi tänker oss att det fortsätter att påverka prisutvecklingen, så vi ska inte räkna med att botten riktigt är nådd än när det gäller bostadspriser. En fortsatt hemsko på marknaden alltså. Ja, och här ser vi bara det totala prisfallet från toppen, och då tittar vi på den mest volatila delen av marknaden som vi brukar beteckna som lägenhetsmarknaden i Stockholm. Där har priserna fallit, och det vet ni lite mer än i landet som helhet. Mm. Och kanske lite till innan vi når någon typ av botten för de här segmenten räknar vi med. Det finns en del som oroar sig mycket för bostadsmarknaden. Jag tycker en bild man kan ta med sig, som blir väl vår sista bild för idag, det är den här som kräver sin förklaring. Mm. Och då tittar vi på hushållens förväntningar när det gäller tre månaders bostadsräntor. Och här är den verkliga tre månaders räntan i första spalten. Ja, precis. Det är det som är genomsnittsräntan just nu på tre månaders löptid alltså för hushållen. Och sen så tittar vi då på vad hushållen själva förväntar sig på ett år, på tre år och om fem år. Det var högaktiga hushåll, får man säga. Ja, alltså egentligen kan man säga att de förväntar sig en ränteuppgång. Och den är ju inte riktigt 2 procentenheter, men inte helt långt ifrån det. Och det visar sig att det är ganska nära där marknaden också prissätter ränteutvecklingen. Faktiskt lite mindre som marknaden räknar med under de närmaste tre åren. Hänger ihop med att räntorna har kommit ner lite grann i takt med att Riksbanken har skjutit på räntehöjningar, vilket inte fullt ut avspeglas på hushållens förväntningar än så länge. Vi ska ju säga, det här är lite äpplen och päron, för här tittar vi på det som är tre månaders Stibor, som är det marknaden handlar, och det där är ju boräntor. Och där finns det ju, som man anar också på den här bilden, en ganska stor skillnad. Men just lutningen på de här, eller skillnaden med de här staplarna, är ganska likartad mellan de två olika. Så att om någonting kan man säga att det är inte så att hushållen räknar med att de här boräntorna ska bestå för evigt, utan snarare så har man en bild att räntorna kommer att stiga. Och om räntorna fortsätter att ligga kvar lågt, då skulle det där kunna sjunka och på något sätt ge ett stöd då till bostadspriser. Spännande. Ska vi se, vi klickar vidare så. Nästa vecka är tekniken fixad, då kan vi rita så mycket. Men tack så mycket för den här gången. Tack också, ni som tittat.